Hej klassen! Ni vet väldigt väl vad som händer om man eldar upp trä eller kol när det finns syre. Då bildas det koldioxid och vatten. Eller om det finns lite syre, kanske kolmonoxid också. Men nu ska vi framställa kol. Och det gör man med något som kallas för torrdestillation. Kol var en väldigt viktig produkt i och med att man börjar framställa järn, för då behövs det kol. Kol framställde man, går snabbt att se vad jag skrivit här. Framställde man i alla fall i kolmilor. Det vill säga att du hade någonting som du kunde värma saker och ting med här. Typ någon slags ugn med lång skorsten. Och sen travade man liksom träd runt omkring här. Så det blev tätt och inte kunde komma åt något syre. Så hålla lite närmare så kanske går att se vad jag har ritat här. Så, torrdestillation heter det. Och så där skulle då en kolmila kunna ta sig ut. Nu kommer vi göra det här på labb istället. Så att vi kommer inte att trava en massa saker. Men vi har ett provrör. Och i det här provröret så kommer jag lägga en träbit. Vi får se om den där får upp. Nej, det får den inte. Vi får ta några mindre träbitar. Här. Vilka pinnar som helst som går ner i provröret kan jag använda nu. Sen gäller det att stänga bort syret. Och det gör vi med hjälp av en kork. Så ska vi också samla upp de gaser och vätskor som bildas. Därför har vi ett glasrör så de kan komma ut någonstans. Sådär. Och så ska det... ner i en lite större ekorr. Det här ska vi sätta upp. Men det är viktigt att gasen, vätskan, kan rinna ner. Och därför måste du luta. Den här delen måste alltså vara lite högre när vi sätter upp det. Vi behöver använda två stycken ställningar. Det här är absolut inte farligare än någon annan laboration och det är inte svårare att göra heller. Men eftersom glaset som jag använder blir så pass smutsigt så har jag valt att göra det som en demonstration i alla fall. Nu ser du nu vinkeln fel. Nu kommer all vätska att fastna här nere. Så på något sätt så måste jag se till att den här kommer högre upp. Så, nu ser ni att det lutar svagt neråt. Då kan den vätska som bildas rinna ner här. Så tar jag min brännare och tänder den. Nu kommer jag behöva hålla upp brännaren lite. Föra den över här. Klämman har jag satt långt hitåt med flit. För att den är gjord i gummi och annars kanske vi eldar upp den. Nu tänder brännaren. Tänder du tändstickan först. Sen vrider du igång gasen. Blålåga betyder att det är varmt. Om lågan skulle vara sådär. Sådär så du ser. Då kommer det ju ta väldigt lång tid för nu är det inte så varmt. Då vrider du om så. Då går det snabbare. Nu är det bara att jag värmer upp. Sådär så är det säkrare. Jag värmer upp provröret. Efter ett tag så kommer du se att det börjar bildas gaser som åker ner i den här stora ekolven. Och väntar vi ännu lite till så ser du att det kommer att bildas ett trögflytande ämne. Det ämnet är tjära. Tjära kan du använda till exempel på båtar eller på stalldörrar. Det här svarta, väldigt kletiga. Du kan också använda det på hästhovar
om de har fått röta i sig, tar man bort det så gott man kan och sen så har du på att kära någon gång om dagen tills det är bra. Och alla de här produkterna kan vi alltså bilda ifrån träet. Förr i tiden då fanns det begränsat med trä om man behövde mycket kol. Det finns väl fortfarande begränsat med trä. Men då när man byggde hus, lador och sånt, då var man tvungna att bygga den nedre delen av ladugården i sten. Och den övre delen fick de bygga i trä. För att spara trä. Då kommer jag hålla på så här en stund tills det börjar komma gas. Det kan ta en stund så jag pausar videon här. Så där, nu tittar vi. Ser ni att det börjar komma ner rök? Och det är alltså en brännbar gas. Så att om den här blir fylld så kommer vi faktiskt kunna tända och elda upp. Där kommer vi kunna få en låga. Sen ser ni även att det kommer droppa lite mer tjockflytande vätska. Ni ser att det är lite mörkt. Där droppar det lite. Och det är tjära. Så tjära och brännbara gaser bildas det när du gör torrdestillation. Och materialet som är kvar sen, det är kol som ser ut så här. Okej, tack!